Hej och välkomna till lottningen av Svenska Cupen herrar omgång 2. Anna Lögberg heter jag och är tävlingschef här på SVFF och med mig har jag... Jag heter Charlotte Troberg, jobbar som kommunikatör här på SVFF. Nu har vi kommit till det stadiet av tävlingen när elitlagen kommer kliva in, det vill säga lagen i Allsvenskan och Superettan. De 32 lagen kommer lottas mot 32 lag från distrikten. Och spelordningen är som så att de delas in i en nordlig del och en sydlig del. Så att, här har vi de gula bollarna har vi de 16 nordligaste distriktslagen som kommer lottas mot de 16 nordligaste SEF-lagen. Och sen kommer vi göra samma procedur för de sydligaste lagen. Så att jag tänker att vi börjar med att dra igång lottningen. Tyresö FF. Örebro. IFK Stocksund. GIF Sundsvall. Österåker United FK. IK Sirius FK. Hudiksvall Förenade FF. Hammarby. IF Karlstad fotboll. Östersund. Roslagsbro IF. IF Brommapojkarna. Sandvikens IF. Djurgården. Luxta IF. IFK Norrköping FK. Stockholm Internationale.
IK Brage. Katrineholms SK. Degerfors IF. Dalkurd. AIK. IK Franke. Skövde AIK. Nordic United FC. Jönköping Södra IF. IFK Luleå. Athletic Eskilstuna. Sollentuna FK. Gävle IF FF. Örebro Syrianska IF. Västerås SKFK. Ja, då har vi lottat de nordligaste lagen. Så ska vi byta skålar här och så ska vi lotta de sydligaste lagen. Och då är det samma sak som gäller här. Att här har jag då distriktslagen med de gula bollarna och sen har vi de 16 sydligaste SEF-lagen i de blåa bollarna. Lunds BK. IF Elfsborg. Falkenbergs FF. Östers IF. Jönköping BK. Örgryte IS Fotboll. FC Trollhättan.
Landskrona Boys. FC Rosengård 1917. Helsingborgs IF. IFK Berga. IFK Värnamo. IK Zenit. IFK Göteborg. Dalstorps IF. Utsikten. Husqvarna FF. Trelleborgs FF. Smedby AIS. Malmö FF. IFK Hässleholm. Halmstad. Hässleholms IF. Gais. Jonsereds IF. BK Häcken. IFK Karlshamn. Varberg Boys FC. BK Olympic. Mjällby AIF. Tvååkers IF. Kalmar FF.
Ja, då är lottningen genomförd. Utgångspunkten är att de här matcherna kommer spelas den 22, 23 och 24 augusti. Och information kommer att dels att läggas upp på vår hemsida, svenskfotboll.se, där även den här sändningen kommer kunna gå att ses i efterhand. Och sen så kommer tävlingsavdelningen att skicka ut information direkt till berörda lag. Så med det så säger vi tack och hej härifrån. Tack så mycket. Tack. Hejdå.